Då tar vi och tittar lite närmare på de så kallade lagreglerna, en del av rättsreglerna. Och lagreglerna är det som vi till vardags kallar för lagarna. Enligt en av våra svenska grundlagar, regeringsformen, dess första kapitel, fjärde paragraf, så är det Sveriges parlament, alltså riksdagen, som beslutar om förändring av lagar och stiftande av nya lagar. Och då kan vi säga att ett förslag till ny lag eller förändring av en befintlig lag lämnas till riksdagen på två olika sätt. Det ena är som en proposition, lämnas då av regeringen, eller som en motion som då kommer ifrån en riksdagsledamot eller en grupp av riksdagsledamöter. Vi tittar närmare på det här lagstiftningsförfarandet, och här blir det supercentralt. Det här måste man lära sig. De två grunderna här har vi redan sagt, alltså ett förslag lämnas från antingen regeringen som en proposition eller en eller flera riksdagsledamöter som en motion. Med motionen där så kan man tänka på att det ofta är ett svar på en proposition. Och då får man alltså lämna den här motionen i anslutning till propositionen. Annars om man ska motionera, som man säger, om man ska lämna en motion om någonting som inte från början är en proposition, alltså, då får man hålla sig till den så kallade allmänna motionstiden som är en gång per år. Innan regeringen är färdig med ett förslag till lag, alltså en proposition, så genomgår den här tanken man har om en ny lag ett antal steg ofta. Och ett av de här stegen, det är att man tillsätter en så kallad utredningskommitté som stöter och blöter förslaget fram och tillbaka och ser för- och nackdelar och kommer fram till ett förslag på hur man skulle kunna utforma den här propositionen eller vad lagen kan gå ut på till slut när den väl är färdig sen. Och här, det kallar man för en statlig offentlig utredning, SOU. När den här statliga offentliga utredningen är färdig så skickar man ofta ut det här förslaget som utredningskommittén kommer fram till på remiss. Och remiss, det är att man ber olika remissinstanser, alltså sådana instanser i samhället som kommer påverkas av lagen på något sätt. Det kan vara organisationer, det kan vara skolor, det kan vara företag eller så. Att man ber dem inkomma med tankar, synpunkter på förslaget. Oj, nu hoppade jag lite för långt. Det kan man säga är det är en väldigt vanlig väg som ett förslag går innan det blir en proposition. Man kan förenkla den här processen lite grann genom att inom regeringen så finns det olika grupperingar, kan man säga, som kallas för departement. Departementen sysslar med viss typ av frågor inom regeringen och är liksom experter på en viss typ av frågor inom regeringen. Och ett departement då, som då är berörd av den här lagen eller tilltänkta lagen, kan då sätta ihop en så kallad departementspromemoria som ett förslag på hur propositionen kan utformas. Så går det lite snabbare. Det här utredningskommittés vägen tar ganska lång tid och ganska kostsamt. Nu kan vi gå vidare till den här pilen mellan motion och regering. Ja, för ofta är det så, eller det kan vara så, att en motion kan väcka regeringens intresse för någonting och sätta igång hela det här utredningssnurran med utredningskommitté och remissförfarande och sådär. Så därför finns det en koppling däremellan också. Hur får då regeringen upp ögonen för att någonting behöver ändras, en ny lag behövs? Ja, det kan vara inifrån regeringen själv givetvis, att man har en politisk vilja med att förändra någonting. Men det kan också vara från organisationer exempelvis som känner att här behöver vi förändra någonting. Det kan vara en nykterhetsorganisation som kanske vill förändra alkohollagstiftningen exempelvis. Du och jag, allmänheten, har faktiskt också vägar in, även om de kanske inte är
ger oss någon direkt makt, så kan vi kanske hitta vägar in ändå och försöka påverka lagstiftningsprocessen. Och vi kanske kan hitta en väg in till regeringen direkt, ta kontakt med någon inom regeringen, tjänsteman eller politiker. Kanske är svårt att få kontakt med regeringen på det här sättet. Kanske bättre att gå via organisationer, att vi är med i en organisation, kanske med i den här nykterhetsorganisationen eller en miljöorganisation som jobbar för förändrad miljölagstiftning. Det kan ju också vara så att vi tar kontakt med riksdagsledamot. Vi kanske tar kontakt med den lokala riksdagsledamoten eller de lokala riksdagsledamöterna som sitter på mandat ifrån där vi bor. Och säger att du sitter faktiskt på mandat i riksdagen utifrån vad jag har röstat och nu vill jag att du driver den här frågan. Så kan man ju hoppas att de nappar på det och tycker att det är en bra idé. Mer vanlig väg kanske att gå är att man försöker väcka opinion för någonting. Alltså att man använder exempelvis massmedierna när man skriver insändare till tidningen, försöker väcka en allmän debatt och få folk att få upp ögonen för en fråga. Och om folk får upp ögonen för en fråga så kan man också räkna med att politikerna ganska snabbt kommer haka på, för de vill ju göra oss till lag så att de blir omvalda. Det är de traditionella medierna. Sociala medier får vi absolut inte glömma. Att väcka opinion via sociala medier, till exempel Facebook, där man faktiskt ganska ofta idag kan se nyhetsinslag som är baserade på diskussioner som pågår på Facebook. Alltså att någon har startat en intressegrupp för någonting. Och det sträcker sig hela vägen då sen till slut ut i de traditionella medierna och når ju givetvis också våra beslutsfattare. Viktigt att tänka på att hur vi kan ha olika vägar in. Kan det också vara så att man tar kontakt med kommunpolitikerna, där kanske de man känner till bäst, och ber dem jobba förslaget vidare upp i sitt parti till riksdagsnivå. Så kan det också vara att eller kommunpolitikerna kanske har lättare att ta upp en fråga med sitt huvudparti, moderpartiet. När ett förslag väl finns så ber man lagrådet att titta på det här förslaget. Och lagrådet, de ska se så att lagen inte strider mot andra lagar. Och framför allt så att lagen inte strider mot grundlag. För det vet vi, den här hierarkiska ordningen utav rättsreglerna, att någonting som befinner sig högre upp i pyramiden liksom är överordnat det som är under. Så att en lag får ju inte strida mot grundlag. Och så ger man då ett svar på huruvida det här förslaget är bra eller dåligt utifrån den aspekten. Sen är det då dags för riksdagen att göra sitt jobb här. Och man kan säga att förslaget lämnas till ett lämpligt riksdagsutskott, som är alltså delar utav riksdagen som jobbar med en viss typ av frågor, som expertgrupper inom riksdagen kan man säga. Och när riksdagsutskottet som då har behandlat den här frågan har kommit fram till en ståndpunkt att så här tycker vi och så här tycker vi att vi ska rösta, så är det då dags för kammaren, alltså att riksdagens samtliga 349 ledamöter att ta ställning till frågan. Och man kommer fram till antingen då att det här är ett bra förslag och då blir det en ny lag eller en lagändring. Eller så kommer man fram till att det inte är bra och då skrotas den kanske. Sen när det då finns en lag så är det regeringens jobb att se till att verkställa det här förslaget. Och till sin hjälp har regeringen de olika myndigheterna. Som också då sen, vi ska titta på det längre fram, får tolka de direktiv de får uppifrån från regeringen och från riksdagen och tillsättas, eller vad heter det, utfärdas så kallade myndighetsregler som är mer då på detaljnivå om hur saker och ting ska fungera. Vi kommer också titta på att regeringen har ett sätt att tolka lagen och utfärda så kallade förordningar. Och till detta så ska vi givetvis lägga då den internationella lagstiftningen. Och framförallt eftersom vi är medlemmar i EU så är det ju
EUs lagstiftning som är central för oss, där man kan se att EUs olika så kallade direktiv kan sätta igång en lagstiftningsprocess i Sverige. Alltså att vi får i uppdrag från EU kan man säga att tillsätta eller stifta en ny lag eller förändra en lag som redan finns i enlighet med det direktivet som EU lämnar.